Hallå, hallå och välkomna till en ny video, renoveringsvideo, lite så här blandad video om det här huset helt enkelt. Det är så här, vi beställde ju hem såna här färgprover, såna små rolletester. Känns ju onödigt att slänga dem nu när vi liksom är klara, vi har bestämt oss för färg. Så vi har köpt glasspinnar, ska vi använda de här färgerna och rolla på de här glasspinnarna och barnen ska få hjälpa mig med det. Och ska vi göra en sån här middagstipstavla, för det är ett av de största problemen som vi har här hemma, det är att bestämma vad ska vi äta till middag. Och jag tror att det är många andra som har det problemet också. Så vi tänkte göra en sån mattavla nu, så får ni följa med och kolla hur vi gör. Jag kan ta den där, vi ska ha den som underlägg. Bra Poppy, heja heja. Masonit skiva, jag tar upp den. Tutu Draco. Så det man behöver är egentligen någon typ av färg. Nu hade vi de här över, så att nu kommer vi ta dem. Glasspinnar, någon typ av masonitskiva eller plyfa eller någon annan skiva som man sen ska göra för att sätta de här själva glasspinnarna på. Vi kommer nämligen skriva middagstipsen på glasspinnarna. Så kommer vi ha klämmor i sidan måndag till söndag, så kommer man kunna sätta en klämma för varje. Svårt förklara, ni kommer se. Tack, nu kör vi då. Pinnarna är färdigmålade på båda sidorna. Jag har skurit ut masonit 20x30 så att det ska få plats måndag till söndag. Plus en liten låda här nere där de här glasspinnarna ska ligga med alla olika maträtter. Den är lite tunnare masoniten så att den inte ska bli så tung, tänkte jag. Du får mer alldeles strax. Jag ska fila till kanten och finula fram hur jag ska göra den här lilla lådan där glasspinnarna ska ligga helt enkelt. Glasspinnarna har torkat. Jag har som sagt skrivit olika middagsrätter på dem. Jag har även satt fast lådan som ni såg. Och det gjorde jag med hjälp av en häftpistol. Alltså jag har liksom tagit det som finns här hemma. Man ska egentligen kanske använda någon bättre lim. Jag använder vanligt så här stiftlim. Har ni någon bättre lim så kör på det. Jag fick även häfta den här på sidorna här två. Bara för att få den att hålla ihop lite bättre. Det är såklart snyggare om man inte har häftstift. Men så blev det. Det blir lite vad det blir. Det tog ju lite tid att göra det här eftersom att allt skulle torka till och från. Så jag har gjort det här liksom några kvällar. Men som ni ser så har jag skrivit veckodagarna här. Och sen blev det så att jag skrev kötträtter på den blåa. Och vegetariskt blev grön. Och nu så ska jag slutligen med hjälp av ett snöre och häftapparaten sätta fast snören här så att man kan sätta in de här glasspinnarna helt enkelt och börja använda den här tavlan. Middagstavlan är färdig nästan. Jag är inte helt nöjd. Man kan säga att det har varit en liten quick fix alltså med den här. Antingen så behöver man ha en starkare, alltså en sån här som är gjord för att typ fixa möbler, om ni förstår vad jag menar. Eller så behöver man en annan teknik. Jag tror att vi kommer göra så att vi borrar vid varje linje här istället, så att man kan trä tråden upp och ner igenom. Så det kommer bli samma princip, bara det att det kommer inte vara häftstift. Så det ser ju för jävligt ut när man ser den här under. De här häftstiften gick inte igenom helt och hållet. Det var liksom, vissa gick igenom, den där vart bra, sen de här, jag vet inte om ni ser det, upp och ner, så att jag är inte så nöjd med det här. Vi kommer fixa till det här, men nu har vi en så länge, nu när jag ändå har lagt lite tid på den här så vill man ju att den ska bli bra liksom. Men här har vi veckans middag i alla fall. Barnens rum har blivit målat en gång, så nu ska barnen få se rummet för första gången, får vi se hur, vad de tycker. Men jag vill ju ha rosa! Nej,
men vi skulle ju ha grön. Kommer du ihåg att vi sa det? Jag tycker att det är jättesnyggt. Tyckte du inte det? Nej! Rocco, var det fint? Nej! Åh, perfekt, den där har jag letat efter. Men jag vill rita. Akta väggen här nu. Nej, nej, inte på väggen. Absolut inte på väggen får man inte rita. Kom. Här då. Hon hade önskat ett rosa rum, men vi hade kommit överens om innan att det blir grönt. För barnen ska ju dela rum. För att de gillar att sova ihop så kommer de ha en våningssäng. Så det är tanken. Och sen när det är så att Rocco eller Poppe vill ha ett eget rum så kommer det finnas ett rum där på nedervåningen. Så att då finns det varsitt rum om de vill ha det. Det här är ju bara målat en gång i rummet. Här ute är det ju spacklat. Och garderoben är ju också spacklat. Ja, ah, där är den tydligen målad en gång också i taket. Vårat sovrum som också är målat en gång i taket. Och här är badrummet som jag och Stoffe då rev ner. Så har vi börjat regla upp här i väggen för det var så himla långt emellan reglarna. Och vi har även börjat regla upp golvet. Det är väldigt mörkt här nu och så har vi slängt in alla grejer eftersom målaren är här. Ska du bajsa? Rörmokaren ska förhoppningsvis komma den här veckan och vi håller på i valet och kvalet att bestämma platssättare. Kom gubben. Mamma. Nej. Var det fint då? Ja, vi ska bestämma platssättare i alla fall. Som ska fixa badrummet. Så att jag och Stoffe har bara lite kvar här uppe i badrummet och regla upp golvet. Så att det är tätare mellan reglarna då. Sen är det ju väggen här då som vi har rivit ner lite granna. Sen är det bara fortsätta på nedervåningen, men det ska bli så skönt att flytta upp snart. Ja, det kanske är 3 veckor kvar, för vi ska ju ändå lägga golv och så. Vi har inte beställt golv ännu. Men ja. Ja, hur går det, Stoffe? Det går ett dammigt. Nej, det går bra. Det är sjukt bra. Det är väldigt, väldigt dammigt. Det är bara det. Man håller på att få spån i lungorna. Ja. Vi håller på att fixa det sista i badrummet på övervåningen. Vi håller på att regla upp golvet. Så det är det Stoffe gör just nu. Där. Och vi har ju redan reglat upp de här väggarna här då. Men gud, vad har jag här nu? Någon gammal smoothie. Som ni ser har man fyllt golvet med spån och allt möjligt man kan tänka sig. Det är allt från sandpapper till några gamla tidningar till någon fågelbo. Vad är det där? Målaren har varit här och målat övervåningen, så nu är alla rum målade liksom ett lager. Så nu ska jag gå upp och se färgen i hallen för första gången. Så jag är lite nervös, för den här färgen har vi inte provmålat. För att vi var tvungna att snabbt bestämma oss, och de hade inte den färgen vi skulle ha på färghandeln hit och dit. Så att jag är lite nervös faktiskt över hur det här ska se ut. Jag har alltså bara tittat på ett färgprov på datorn. Mm. Oj. Okej. Jo, men jag är nöjd. Stoffe sa att den såg gråare ut än vad han hade tänkt sig. Han tänkte att det skulle vara lite mer beige. Men jag ser ändå lite beige i den här färgen. Nu ska ni få se. Så här ser färgen ut. Jag tycker den var riktigt snygg. Där ser man mot det vita då. Och nu är vi inne i sovrummet och jag ser att på kameran här så ser färgen så här nästan smurfblå ut tycker jag. Men det gör verkligen inte här live, utan här i rummet är det så här gråblå. Alltså jag är jättenöjd med den här färgen. Här ser ni lite bättre tycker jag. Men det är samma här, att det är ju väldigt olika beroende på ljus. Det är ju så, alla färger är ju väldigt olika beroende på hur mycket ljusinsläpp det är. Så att mitt på dagen här uppe så ser ju den här färgen liksom lite annorlunda ut mot på kvällen. Men jag är jättenöjd med den här färgen. Jag tror att jag har visat barnens rum förut, men jag tänker att jag tar en titt där igen. Ja, men jag gillar den här färgen i hallen. Det är liksom en lite så här grön, grå, beige ton tycker jag i det här. Mm, snyggt. Jag håller på att försöka beställa färg till lister och dörrar, och det ska jag ta tag i själv. Jag hade tänkt att lämna in det på lackeri, men jag tror att det blir mer liksom så här uttrycksfullt om jag målar dem själva. Så att, ja. Jag tror att jag har visat barnens rum, men här är den. Jag är jättenöjd med den här färgen också. Den här ser mer grå ut på bilden än vad den är. Den här är ju alltså
grön med grå touch. Alltså snart får vi flytta in. Flytta upp. Jag vill bara flytta upp nu. Men så skönt att man ser liksom framsteg här nu. Jag har fått frågan om jag kan visa hur det ser ut, alltså hela huset, bara en rundtur. Och jag trodde faktiskt att jag hade visat hur det ser ut här, men det kanske jag inte har nu när jag tänker efter. Jag har i alla fall visat barnens rum och vårt provisoriska sovrum. Men jag tänkte att jag tar en tur från hallen igenom huset så får ni se hur det ser ut nu. Ja, det här är alltså allt det som jag inte gillar, helt enkelt på nedervåningen då. Plastmatta, tapet, riktigt hemska, äckliga färger i min värld. Ja, jag mår ju typ dåligt av att bo här samtidigt, för det är kaos och jag gillar minimalistiskt, rent. Jag är hellre den som dammsuger så en gång om dagen än att dammsuga en gång i månaden, och jag gillar inte när det hänger grejer framme. Och det är totalt kaos här, så nu har jag bara släppt det. Så nu ska ni få se hur det här kaoset ser ut. Så vi börjar från hallen. Här kommer man in i hallen. Direkt till vänster har vi gästrummet, eller det som ska bli ett gästrum, som nu är barnens provisoriska rum. Vi går vidare in till vårt befintliga sovrum. Åh herregud, alltså kolla det här. Det här ger mig ångest alltså. Grejer överallt. Jag gillar rena matbord. Vi swishar förbi. Sängen, här ligger Morph. Morgon! Hej! Ja, här har vi kläder, Stoffes arbetshörna. Badrummet. Ja, badrummet hade ju faktiskt kunnat varit värre. Det är helt funktionsdugligt. Inte mina materialval, men det funkar. Sen har vi då garderoben här. Där vi har lite jackor och där inne är det massa saker. Så kommer vi in till köket. Matrummet. Och köket. Här ute har vi något som kommer att bli våran tvättstuga här. Nu är det så väldigt mörkt här. Men det här kommer ju då bli tvättstugan. Det här kommer bli ett nytt badrum. Det är våran befintliga tvättstuga. Där inne har vi pannrummet. Vi ska byta ut värmesystemet till en värmepump. Här inne har vi garaget. Det är så otroligt mörkt så jag vet inte tusan vart lampknappen än sitter. Så vi struntar i det. Och här inne har vi mitt nuvarande projekt, eller mitt pågående projekt. Det är säng som jag har målat om. En våningssäng som heter barnens rum. Så jag målade den vit, det ska bli en grå kulör. Och här ska vi då öppna upp den väggen och så ska vi stänga den. Det ska bli ett L-format utrymme här, helt enkelt. Hela den här garageytan kommer att göras om till boyta och vet ni vad? Vi har fått bygglov! Alltså yes, gud vad skönt det känns. Vi har fått alltså bygglov på att höja det här taket, att öppna upp fasaden så att vi ska få dubbeldörr. Jag tror att jag har förklarat det här för att det är så svårt att liksom att berätta, att jag får visa det sen. Men här ute så ska vi som sagt ta bort det där fönstret och sätta en altandörr. Och det är för att vi vill stänga den här dörren bakom mig, så vi ska inte ha någon dörr här utan det blir lättare access ut i köket, eller från köket, direkt från köket. Vi går vidare uppåt. Här är trappan, den ska också renoveras då. Men jag tror att det här är någon form av plastmatta, bara det att den är nedsänkt. Så att jag måste finula lite på det här, hur vi kan göra. Här kommer man upp i hallen på övervåningen. Här har vi klädkammaren. Jag har verkligen sökt på nätet efter så här supersmarta tips till klädkammare för att få in så mycket kläder som möjligt på liten yta. Nu är den här rätt stor mot vad jag hade förut. För jag hade ingen direkt klädkammare i förra huset, utan det här blir bara min klädkammare. Hoppas jag. Jag har framfört det här till Soffa i alla fall. Det här är ju min klädkammare. Det verkar som att han kanske har köpt det, men inte helt hundra. Vi får se hur det blir.
Men är det någon som sitter på något så här jättesmart tips hur man får in mycket kläder i en klädkammare, så får ni jättegärna skriva det i kommentarsfältet. Alla tips är så tacksamt mottagna. Och jag måste också säga tack till alla er som skriver så fina kommentarer, skickar privata meddelanden och tips och tricks på hur man kan göra saker. Jag blir jätteglad av era meddelanden i alla fall, och ni gör min dag. Så att, tack till er, och fortsätt skriva, skicka vad ni tycker. Nu går vi in i barnens sovrum, som jag ju redan har visat. Jag tänkte berätta lite mer om hur vi tänker här. Här kommer det bli barnens garderob. Så jag har tänkt att jag ska sätta klädstänger där. Eller någon hylla. Och här ska den här våningssängen stå. Och den kommer ju att sluta rätt så långt ut här. Så att det kommer bli en bit in till väggen eftersom det är snedtak. Men jag har tänkt att jag ska sätta en gardin som ska gå vid sängen och in mot väggen. Så ska det bli som en liten mysig hörna här. Rocco kommer sova nere. Poppy kommer sova uppe. Och som jag sa tidigare så vill de sova i samma rum, så de har trygghet av varandra där. På den här sidan, här bakom mig, kommer vi ha den här gamla skolbänken. Som ni kanske tänkte på där nere i barnens rum. En riktigt så här gammal skolbänk som jag har slipat och målat om. Och sen så har jag varit riktigt sugen på en sån här ribbstol. För jag tycker att det är jättekul att barnen kan klättra upp och ner. Och kanske sån här romerska ringar. Så kanske man kan smita in där själv ibland också. Så det vill jag ju då såklart göra en egen. Stoffer tycker såhär, nej men vi köper en färdig. Ja nej men nu vill jag måttanpassa den här till rummet. Så att det blir att bygga en egen. Vi får se hur det blir med den saken. Och Stoffe försöker övertala mig. Han har försökt. Han bara, nu har jag hittat den här. Den här är snygg. Ja, men jag gillar ju så här att göra egna grejer. Ja, men ni kanske har märkt att jag gillar ju projekt. Jag gillar ju när det händer grejer, så att... Mm. Nu går vi vidare in till vårt sovrum. Men gud vad jag är nöjd med färgen. Jag tycker det är så snyggt. Ni kanske ser skillnad. Nu börjar det bli lite mörkare här inne. Sist men inte minst har vi badrummet. Vad fan är det här nu då? Rörmockarna kladdar på hela väggen. Det här är inte okej. Nymålat. Ja, då har vi badrummet här. Jag och Stoffe har reglat upp det. Lite som så här Tetris kan man säga. Det är lite hej baba ribba. Men så fick det bli. Ja, som ni ser så har rörmockan varit här idag och fixat. Och det är jag jätteglad över, förutom färgen på väggen då. Sen ska jag och Stoffe fixa det här nu i helgen. Att sätta på plyfa och gips. Och så fort som vi har satt på den här plyfan och gipsen, så kommer de ju komma hit och börja flytspackla och lägga tätskikt och liksom börja med det här badrummet. Alltså ni ser ju så exalterad. Alltså det här ska bli så kul att se. Men jag sitter ju på nätet just nu faktiskt och har inte bestämt mig. Jag tänker lite så här, ska det bli hexagon, sexkantig kakel, eller ska jag köra så här fiskfjällsläggning. Ah, ja. Jag vet, jag säger fel det här nu. Skitsamma. Det är i alla fall när de går lite så här. Nej, jag kan inte förklara. Ni får se i alla fall. Jag är lite i valet och kvalet. Sista minuten bestämning. Men gud vad jag pratar. Jag håller på att bestämma mig i sista minuten. Jag tänkte att jag skulle svara på lite frågor som jag har fått ifrån er. Och det är bland annat då om budget. Har ni någon budget? Eller kör ni bara go with the flow? Wild and crazy. Spendera pengar. Tjuff, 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 tjuff. Nej, så är det inte riktigt. Utan vi har en budget. Vi gillar så här Excel och stapla upp. Ha kontroll. Kontrollbehov. Mm. Så att ja, vi har staplat upp liksom allt ifrån målning till rörarbete till allting. Och så vet man inte riktigt innan man har fått offerter på allting vad det kommer kosta. Men vi har i grova drag en budget. Och sen är det vissa saker som blir billigare och andra blir dyrare. Det är inte så att den är superstrikt så att det måste bli så här. Men vi har ändrat lite saker längs vägen, bland annat köket då. Som vi från början tänkte riva ut hela köket. In med ett nytt. Och ett nytt kök går ju på omkring 100 000. Vi räknar runt 100 000 för kök. Runt 100 000 per badrum. Förutom här uppe på våningen. Där är det typ hälften som vi räknar med. Bara för att det är ju väldigt mycket mindre. Och snedtak och så vidare. Så det är liksom grovräknat. Ungefär. Men det är lite så det ligger till. Sen är det några som undrar om det är så att vi har någon erfarenhet av det här. Renovering liksom. Ja, det har vi. Vi har renoverat ett hus innan det här. Och det var ju
totalt annorlunda mot det här. Det här var allting vitt. Det var vitt golv, vita väggar, allt var vitt. Vit soffa. Jag gillar vitt, men nu har jag ändrat mig som ni ser. Sen innan dess så köpte vi en yogastudio på Kungsholmen som vi renoverade. Yogastudio låter ju som något så här megastort, men det var absolut inte. Det var 36 kvadratmeter med väldigt högt i tak, så vi byggde ett loft. Och ja, det var också riktigt tufft, den lilla lägenheten. Som många vet så jobbar jag inom byggbranschen. Kristoffer jobbar också inom byggbranschen. Men vi är absolut inga snickare, så att det är ju en stor skillnad. Och vi är ju inte så bra på snickare, och vi är inte så bra på att lägga golv och göra såna här grejer. Men jag tar mig gärna an uppgiften och tycker det är kul att lära mig och liksom göra själv. Jag gillar ju projekt, så att ja, nej, vi försöker göra mycket själv, så mycket som vi hinner med. Och det är också någon som undrat om det är så vi kommer renovera hela huset själva. Och nej, det blir ju lite svar på den frågan, att vi kommer ta in sånt som behövs utföras fackmannamässigt, gjort liksom badrum och så vidare. Det tar ju in folk för rörmockare, platssättare, det kommer vi inte göra, och målare då som ni har sett. Men vi sätter gips och vi försöker göra de här bygggrejerna. Jag försöker få Stoffe nu att det är vi som ska lägga parkettgolvet. Han är inte jättepepp på det, men ja, vi får se om jag lyckas övertala honom eller inte. Varje sån renovering som vi har gjort så har vi ju lärt oss otroligt mycket. Också arbetat fram vad vi tycker är fint, materialval, vad som är smart och inte smart. I vårt första renoveringsobjekt hade vi väldigt mörkt golv. Det var sista gången vi hade det, kan jag säga, för att det var ju extremt smutsigt, och jag är ju anti sånt, så att varenda grej syntes, lite dammkorn, ja, det bara syntes, så att jag sa nej, aldrig mer brunt golv. I hus nummer två hade vi vitt golv, nej, aldrig mer vitt golv. Så nu är jag inne på typ grått golv, alltså grått. Jag säger det till er som ska renovera, grått är typ det bästa mot allt, alltså egentligen, om man vill dölja smuts. Jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Fortsätt gärna ställa frågor om ni undrar, vad vill ni se liksom i renoveringsvideorna? Annars får ni bara hänga med liksom, som det har blivit. Och ha det bäst, så ses vi nästa gång. Vet inte när det blir, för att det är ju mycket som händer här i livet. Men vi hörs. Hej!